Hej! Välkomna till den här lilla filmen som ska handla om matspjälkningen. Om vi tittar på själva matspjälkningens syfte så är det att bryta ner maten så att vi i förlängningen i kroppen kan göra om maten till användbar energi och eller andra typer av byggstenar. Själva processen i sig kan bestå av följande delar. Det första är den mekaniska funktionen. Den mekaniska funktionen bearbetar maten mer mekaniskt, alltså mer fysiskt om man säger så. Och det gör man till exempel när man tuggar maten eller när magsäcken rör sig eller när tarmarna i den glatta muskulaturen framtvingar maten i den här processen. Den är mekanisk. En annan del som man kan se är den här utsöndringen av enzymhaltiga vätskor. Kroppen producerar faktiskt cirka 7 liter av de här matspjälkningssekreten per dygn. Och det gör de via olika körtelceller. Själva sekretet innehåller enzymer samt andra vätskor som skapar bra förhållanden till de här enzymaktiviteterna. Enzymerna spjälkar i olika biomolekyler såsom kolhydrater, proteiner och fett till mindre enheter så att vi kan använda dem i cellerna sen. Så detta är alltså en viktig del att man kan spjälka ner de här större matmolekylerna till mindre enheter så att de kan användas av cellerna ute i kroppen till det de ska till. Den tredje och sista delen i processen är det man kan kalla för en absorption från matspjälkningskanalen. Och det är när vi har spjälkat ner maten till de här små enheterna så måste de här komma ut i kroppen sen, ut i själva till cellerna. Och det gör man genom en så kallad absorption. Och det är egentligen vatten och det är joner och det är vitaminer och det är små molekyler. Och det gör man till det här cirkulationssystemet och lymfsystemet. Så de här tre processerna fungerar hela tiden i alla delarna i princip. Vi har alltid en mekanisk funktion och vi har alltid en utsöndring och enzym. Och vissa delar av den här matspjälkningsapparaten har också en utsöndring där man lätt kan föra ut ämnena direkt ur cellerna. Om vi nu tittar på själva matspjälkningen så består den då av flera delar eller flera olika organ som samspelar med varandra i nästan en löpabandprincip. Och den består av munhålan, svalget, matstrupen, magsäcken, tunntarmen, tjocktarmen och ändtarmen. Och jag tänkte nu att jag ska gå igenom varje del och vad som händer där. Yes, jag tänkte nu faktiskt att vi skulle gå igenom varje del med hjälp av den här animationen. Den första delen av matspjälkningsapparaten är det som kallas för munhålan eller för cavum oris och är själva ingången till matspjälkningen. Först och främst så har vi den här mekaniska bearbetningen när man tuggar sönder maten. Vi ser också att tungan håller maten under en sorts kontroll. Vi har i vår mun även saliv och den består till största del av vatten, men det finns även andra små organiska föreningar. Ett exempel är faktiskt amylas som ska spjälka ner stärkelse till mindre sockerenheter. Så redan i munnen har vi både alltså en enzymatisk och en mekanisk nedbrytning av maten. Efter att maten har genomgått den här första större spjälkningen så är det dags att föra ner den vidare ner i matspjälkningskanalen. Och det gör ni genom svalget men också matstrupen. Själva den här matstrupen ni ser här. Den är cirka 25 cm lång, så det är inte särskilt långt egentligen. När vi har tuggat så kommer vi ner till själva magsäcken. Och den ser ni här. Magsäcken är där maten kommer ner. Och den bearbetar också både mekaniskt och enzymatiskt. Vi har till exempel då proteiner som spjälkas av ett enzym som kallas för pepsin. Vi kan också se att i magsäcken så bildas det saltsyra, alltså en stark syra. Och det gör att pH-värdet i vår magsäck är väldigt lågt. Och anledningen till att vi har ett lågt pH-värde är ju för att många av de här enzymerna har ett förstadie där de inte är aktiva. Men genom att komma in i den här sura miljön så aktiveras då de här enzymerna. Till exempel pepsin aktiveras från pepsoin när vi får det här låga pH-värdet. Man kan också se att saltsyran oskuldgör många av de här ovälkomna bakterierna som kan föras ner med hjälp av i maten då. När vi är färdiga i magsäcken så kommer, och det här tar några timmar, den håller på rätt länge här, den både knådar och enzymatiskt spjälkar maten.
så går den vidare ut i tunntarmen som föregås av det som kallas för tolvfingertarmen eller duodenum. I duodenum kommer det även in bukspott från bukspottkörteln. Och det här bukspottet innehåller flera viktiga enzym som bryter ner fett och proteiner och kolhydrater. I tolvfingertarmen kan man även se att det kommer in galla som har bildats i levern men lagrats i gallblåsan. I gallblåsan har man också koncentrerat galla mycket mer, men det bildas alltså i levern. Gallan hjälper till att finfördela fett, för annars är det så att fett gärna klumpar ihop sig eftersom vi har en väldigt vattenrik miljö. Och enligt det här lika-löser-lika-principen så vill ju inte fett blanda sig med vatten. Men genom att utsätta det här fettet för galla så ser man till att fettet inte klumpar ihop sig utan då finfördelas istället. Så det som händer i duodenum är först och främst en enzymatisk spjälkning. Det är också så att här kommer det in andra ämnen som höjer pH-värdet, för vi kommer inte ha det här låga pH-värdet när vi går vidare ner i tolvfingertarmen och ner vidare i tunntarmens restaurerande del. Så om vi tittar här på fjärde så kallar man det här för restaurerande. Det kallas både för det som står här i ileum, men även så kallas det för jejunum. Och i denna del sugs de små spjälkade matmolekylerna upp. Alltså sker det största delen näringsupptag i det här. Det är inte så mycket spjälkning som pågår i själva den här tunntarmen. Man kan också se att tunntarmens väggar, om man kollar i dem mikroskop, så är de väldigt veckade och beklädda med ett tarmludd. Vilket gör att man får en kraftigt ökad yta. Det gör också att själva näringsupptaget maximeras på ett annat sätt än om vi inte hade haft de här beklädda veckade ytorna. Vi får alltså ett rätt så högt näringsupptag när vi kommer till tunntarmen. När maten har gått igenom hela tunntarmen så kommer den vidare ut i det som kallas för tjocktarmen, som är den här delen då. I tjocktarmen så sker det inget näringsupptag, utan istället är det mest vatten och andra elektrolyter som ska föras ut här. Tarminnehållet blir alltså mycket fastare eftersom vi suger upp den restrerande delen av vattnet, eller mycket av vattnet. Och detta är innan den då utsöndras till själva ändtarmen som vi har här. Så här var hela gången från det att vi äter vår macka till att det kommer ut i andra änden. Tack så mycket för att ni tittade.